Gudrun Nyberg. Hej. Hej, välkommen. Tack. Det var så roligt, jag satt, när jag skulle läsa på om dig här innan så märkte jag inte att jag hade liksom tryckt upp ett dokument som var Camilla Henemarks research om henne. Så jag tänkte, efter ett tag... Vi är inte jättelika. Inte på något sätt dömande, så, utan nej. Bara annorlunda. Nej, hon är en fantastisk person. Du, innan du började med tv så sysslade du hade en liten antikvitetsaffär. Ja, precis. Har du någon gång varit sugen på att göra Antikrundan? Nej, jag har inte den kunskapen riktigt som krävs för det. Men jag gillar, det var ju en liten, på Södermalm i Stockholm här. Gammalt och nytt blandat, lite inredning. Lite. Jag åkte runt och köpte stärbhus som det heter. Det är alltså, det låter lite hemskt, men när någon har dött så kan man köpa hela hem och sådär. Så åkte jag med en bil från Statoil, alltså en lastbil runt om i Sverige och köpte saker. Och så kom jag med den till min lilla butik på Söder. Och då stod folk i kö faktiskt för att få köpa 50-talsfotöljer eller någon sekelskiftesbyrå och sådär. Så det var väldigt kul. Jag kan sakna det ibland. Ja. Har du någon fot kvar i det? Nej, inte på det sättet. Ja. Jag hinner inte. Men det ligger ändå en liten sån där tanke ifall man lägger av någon gång kanske. Ja. Det är läge att ta upp det igen. Men du samlar inte på någonting längre så? Du fyller inte ditt och Davids hem med... Nej, alltså, det är klart att vi har också saker hemma. Säg nu så. Så att jag menar, och det är klart att hittar jag något som jag tycker om så slår jag till ibland och sådär. Så, ja. Så du lägger en del pengar på det ändå? Absolut. Ni pratade inne i Mix-studion tidigare i morse om det här med att du skickar sms till David när han är i direktsändning och så. Mm. Att han ska rätta till sin slips och sådär. Vad tycker du om min slips? Jag tycker det är så bra. Ja, det är lite kul med raggsockor till slipsen. Ja. Men slipsen ser bra. Ja. Skulle man inte kunna göra tv av det här med att skicka sms till någon i direktsändning? Att någon får styra David under en timme. Just det. Faktum är att det är ganska kul. Det gjorde jag för ett ganska många år sedan. Ihop med Anders S. Nilsson så gjorde vi ett program som heter Direkt från dig. Och då var det så att Anders tog sig in i ett hem i en riggad situation där vi hade massa dolda kameror. Till exempel så utgav han sig för att vara flickvän till dottern, nej pojkvän såklart, till dottern i familjen och var då på sin första middag hemma hos svärföräldrarna. Och bad om ketchup till exempel till Sjötunga Walewska och sådär. Och då var det jag som gav honom instruktioner vad han skulle säga i direktsändning. Så att det är en rolig idé faktiskt, jag gillar den. Det kanske blir tramsigt lätt. Det kan det bli, man får nog ha lite balans, lite lagom. Men David känns som en person som skulle kunna fixa det här. Absolut. Han är så flexibel. Och så är det. Du tävlar du och David i vem som är kändast ibland? Oh ja. Det gör vi varje dag. Vi har lite så här mätningar och kollar Twitter och kollar... Nej, David jobbar ju på Sveriges största tv-kanal, TV4, och gör tv-program som ses av 2 miljoner tittare. Jag håller mig till en lite mindre kanal och lite färre tittare, men gör å andra sidan hög kvalitet på mina tv-program. Men tror du att det är lättare att vara, när man är då kändis, även om du kanske inte ser dig själv som det, men är det lättare att vara tillsammans med en kändis än om man skulle vara tillsammans med någon som inte är? Alltså kändisfaktorn vet jag inte om den har så stor betydelse, men förståelsen för det här jobbet och vad det innebär att utsätta sig för det vi ändå gör. Som programledare är man ju liksom sig själv och blir också bedömd därefter. Jag menar, är man skådespelare och gör en roll så absolut så bedöms man ju efter hur väl man tolkar rollen och manuset. Men här är det ju verkligen vi som bedöms och det är en speciell situation och jag tror att vi har stöd av varandra, eller det har vi har stöd av varandra i att man förstår hur det är att stå där i direktsändning eller att få de där recensionerna eller den där kritiken och sådär. När man har så mycket erfarenhet som du har, blir du någonsin knäckt av recensioner och sådär fortfarande? Eller har du lärt dig att tackla det? Ja, det har jag nog. Man har blivit lite på gott och ont mer hårdhudad tror jag, men
Men jag tror aldrig riktigt att man vänjer sig vid att, ja, men bli kritiserad eller bli, ja, negativt bemött. Nu tycker jag att jag har varit ganska förskonad från riktigt dålig kritik. Så där. Det är klart att det har hänt. Och det intressanta med det, de recensionerna kommer man nästan ihåg ordagrant. Medan de där positiva, de kommer, man bara liksom tar in dem just för stunden. Men, så att det är klart att det där alltid är lite känsligt. Så är det. Det är ju poppis att göra podcast idag. Har du någonsin känt att du skulle vilja göra en sån här? Nej, det är inget jag har längtat efter. Men jag har faktiskt börjat tänka på en idé tillsammans med en person som är väldigt begåvad. Som i så fall har ett specifikt syfte. Anders S. Nilsson. Exakt. Nej, men nej, det är inget som ligger på agendan den närmaste tiden. Så. Nej, okay. Men det är ett specifikt ämne, så det är inte bara en svammelpodd. Nej, precis. För det tror jag inte jag skulle vara så bra på. Det skulle David vara sjukt bra på däremot. Ni kanske skulle kunna göra en som par. Ja, en parpodd. Parpodd. Gud, det lät nästan lite snuskigt. Snuskigt, ja. Eller hur? Ja. Du, vad är den största missuppfattningen om dig då, som du känner så rent av? Har du någon sån? Vad skulle det kunna vara? Jag vet inte, att jag är äldre än David kanske. Okay. Nej, jag vet faktiskt inte. Nu har jag gjort ganska mycket seriös journalistik de senaste åren. Så att en del kanske tror att det är bara det som jag gör, men jag gillar verkligen lättsam underhållning. Nej, men och en del, jag vet, kanske för några år sedan så var det många som sa i såna här situationer så här: är du alltid så där glad, och att jag ger ett glatt intryck så. Och det är klart att om det skulle nu mot förmodan vara folk som fortfarande trodde, så är det ju såklart, jag menar, alla människor har ju alla sidor. Så att, men du är en otroligt deprimerande. Jag är en jävligt deppig människa. Egentligen svart. Självmordsbenägen. Vad är det konstigaste du har ätit avslutningsvis? Alltså jag kom ganska nyligen hem förra veckan från Irak, där jag var i 3 dagar med en av mina gäster i Livet blir bättre. Och där kan jag säga att jag åt väldigt mycket konstiga saker som var väldigt svårt att veta vad det var jag åt. Det var en hög som ser faktiskt på riktigt ut som en hög med bajs. Vad det var är jag fortfarande osäker på. Det var hemskt gott. Men jag hoppas... Konsistensen också var som... Absolut. Ja. Så det kan ha varit kurdbajs. Men var det så måste jag säga att de har bra smak, ja, på avföringen i norra Irak. Eller södra Kurdistan som det heter, för att vara helt exakt. Ja, det är underbart. Tack för att du kom. Tack.